Ja, hej och välkomna till Ackelmans magasin. Idag samtalar vi med Staffan och Frida från Campus Roslagen AB. Och jag som säger så heter Thomas Ackelman och jag jobbar tillsammans med Sound & Vision Studio i det här programmet. Och har stöd av ett antal företag. Tack för det. Men nu över till soffan och Staffan Tjörnhammar, ordförande i Campus. Ja, välkommen Staffan Tjörnhammar, ordförande i Campus Roslagen AB, till det här programmet Ackelmans magasin. Och det ska ju givetvis då handla om campusområdet i Norrtälje, ett ganska stort område, eller hur? Tack så mycket Thomas, jätteroligt att vara här. Ja, ja, det ska handla om campus. Det är ju gamla regimentsområdet där, ja. LV3 låg en gång i tiden. Ja. Det kom ju i kommunens ägo när regementet lades ner i början på 2000-talet. Ja, just det. Mm. Innan så fanns ju ett annat bolag som hette Norrtälje Industri- och Handelshus AB, som hade, var ett fastighetsbolag som hade bolag eller fastigheter inne, mer inne i Norrtälje centrum. Ja, just det. Och då när regementet lades ner så valde man då att flytta bolagets verksamhet dit och fokusera verksamheten där. Ja, just det. Och ombildade hela till Campus Roslagen AB då? Ja, precis. Ja, jag förstår. Ja. Och vad vill kommunen med bolaget egentligen? Det finns ju några hörnstenar har jag förstått. Ja, själva grundtanken är väl att vi ska försöka skapa nytta för kommuninvånarna och göra en samhällsnytta på de olika sätt som vi ser möjliga med det vi har. Och då gör vi det bland annat med att vi erbjuder eftergymnasiala utbildningar. Och då är det ju inte Campus Roslagen själv som är utbildningsanordnare, utan vi samarbetar ju med andra med olika utbildningsanordnare som på campus erbjuder sina utbildningar. Och då är det såna här yrkeshögskoleutbildningar. Ja. Och de finns ju både på plats på campus i de undervisningslokaler som finns där. Militären hade ju undervisningslokaler, så de har ju vi nu. Och vi erbjuder också möjligheter att sitta på campus och studera på distans. Vi har utrustning för det. Mm, ja. Det ena stödpelaren. Då är ju inte läraren där, utan läraren finns på någon tv-skärm. Ja, de kan finnas lite var som helst. Sen så hyr vi ut studentbostäder. Det är ju en stor del av campusverksamhet. Då erbjuder vi ju dels till Norrtäljeungdomar som läser kurser som ges då på campus, men även andra Norrtäljeungdomar. Till exempel om man pluggar på Stockholms universitet eller KTH så kan man få ha en studentbostad. Ja, just det. Sen har ni lokaler och... Ja, precis. Vi har ju också lokaluthyrning. Och då hyr vi ut både för förråd, förvaring. Vi hyr ut kontorsplatser. Ja. Men vi har ju också lokaler där företag har redan rena produktionsanläggningar. Ja, just det. Och vi försöker också skapa nytta för våra företag och företagare genom att inte bara erbjuda studentbostäder, utan vi försöker hjälpa företag med att om de behöver en bostad till nyrekryterad personal, ja, så kan vi hjälpa till med det. Ja, med tillfällig bostad medan de söker. Ja, så att man liksom kan flytta till Norrtälje, så kan vi ordna en lägenhet i ett år medan man liksom etablerar sig här. Ja. Kanske är här och provjobbar. Ja. Och sen så man då får tid att hitta en mer permanent bostad. Ja, just det. En avsikt med campus och utbildning, eftergymnasial utbildning, är väl att försöka höja utbildningsnivån på våra invånare, så att säga, har jag förstått. Skapa förutsättningar. Ja, just det. Mm, för skapa det. Förutsättningar, ja. För det. Ja. Ja. Sen har vi det här med vatten. Ja, vi har ju också utvecklingscentrum för vatten. Ja. Det är ju ett, jag skulle vilja kalla det för ett kompetenscenter. Ja. Där jobbar vi dels med att ge VA-rådgivning till våra invånare.
För Norrtälje kommun har ju oerhört mycket enskilda avlopp. Ja. Vissa av dem är lite äldre och då kanske man inte riktigt vet så mycket om enskilda avlopp. Vad finns det idag? Vad gäller idag? Vad ska man tänka på? Då kan man vända sig dit. Men det är också ett kompetenscentrum därför att de bedriver forskning och utveckling inom just vatten och vattenkvalitet. Ja, och lite miljö alltså. Ja, absolut. Ja. Och det här är ju ett riktigt kompetenscentrum som liksom märks på Europanivå. Ja. Så att det är oerhört roligt att vi har ja. Det jag vet, här. Det har varit en del konferenser vet jag med många från ja, Europa och Sverige. Ja, ja. Det har det varit. Så att ja. Det ger ju också en stark akademisk anknytning. Mm. Precis, ja. Ja. Det gäller många forskningsprojekt. Ja. Samarbete med olika universitet och institutioner ja. Runt om i världen. Hur ser du och ni på framtidsvision för campusutvecklingen framöver? Här tittar vi alltid på hur vi kan utveckla. Dels så är det vad vi kan göra mer för att underlätta för våra företag och företagare. Vi tittar på hur vi kan utveckla på utbildningssidan. Bostäder har jag redan nämnt att där har vi en ny byggnad på väg fram. Ja. Vi håller också på att titta på hur vi kan lyfta utvecklingscentrum för vatten ännu mer. Liksom. Så att vi har alltid den här framåtsträvan med. Ja, ja. Vad bra. Och sen, det är ju ett naturskönt område. Det kommer nära nya Nomarstrand, bostadsområdena, och det finns ganska mycket inom nära. Och det händer väldigt mycket där i området, så det är spännande. Ja. Hör du, Ulf Linderholm. Våran vd. Ja. Jag nog börjar med att säga att Ulf ska gå i pension. Ja. Vilket är ju tråkigt, för jag tycker att vi har haft ett fantastiskt fint samarbete. Han blev ju vd 2014. Det var ju en intern rekrytering då, som dåvarande styrelse gjorde. Ja, just det. Mats Hultin ordförande. Ja. Och nu går han. Nu går han i pension med ålderns rätt. Ja. Och det måste han ju få göra. Ja. Och då, vad händer då då? Då så har vi nu rekryterat en ny vd. Ja, och ni går internt igen. Vi går internt igen. Vi etablerar en tradition här. Ja. Och då har vi rekryterat Frida. Frida Karlsson, ja. Frida Karlsson, som är utbildningsutvecklare hos oss på campus idag. Frida är oerhört duktig, resultatinriktad. Hon är lätt att samarbeta med och jag tycker att hon är oerhört klipsk och det kommer man ju en bra bit på. Ja, det gör man. Ja, tack Staffan för bakgrundsinformation och då ska jag bjuda in Frida Karlsson att fortsätta samtalet här i soffan. Välkommen Frida. Jag ska väl gratulera till utnämningen och då frågar man sig ju, vem är Frida Karlsson? Ja, tack så mycket Thomas. Jag är uppvuxen här i Norrtälje. Har gått skola både i Rimbo och i Rånäs och även här på Roden. Har en bakgrund som lärare och har jobbat inom utbildningar eller med utbildningar i större delen av mitt vuxna liv. Ja, det var ju som det du blev anställd på campus. Ja, precis. Jag har två barn och bor här utanför Norrtälje. Mm. Ja. Malsta. Ja, Nånö, så nästan. Ja. Mm. Okej. Okay. Ja. Och nästan rätt. Ja, nästan rätt. Mm. Ja. Ja. Hör du, hur känns det att ta över vd-skapet? Ja, första maj ska vi säga. Ja, första maj, så det är några veckor kvar. Det ska bli jätteroligt. Jättekul att få en sån här utmaning. Och jag har haft världens bästa lärare, Ulf. Ja. Som jag har fått gått tillsammans med under en period nu. Ja. Så att, ja. Ja. Hör du, vi ska titta lite. Vad finns på campus egentligen? Ja, vi har ju en hel del olika verksamheter. Vi hyr ju ut lokaler till företag. Ja. Allt ifrån förråd till stora kontor. Mm. Även små kontor har vi. Ja. Vi har utvecklingscentrum för vatten. Som håller på med både utbildning och
Vi har väl en projekt. Bild här på, det är ju ganska många företag och så. Ja. Har du det i huvudet? Hur många, företag? Ja. Ungefär 63 ska jag säga. Ja. I höstas när vi räknade så var det 63 företag. Ja. Och sen studerande? Ja, cirka 600 ja. På området. Ja. Det ligger på den nivån ungefär hela tiden. Precis. Ja. Ja. Och så har ni bostäderna där det byggs ett nytt hus nu då, men... Ja, vi kommer att ha 380 studentlägenheter till sommaren. Är allt i uthyrt eller? Ja, i stort sett. I stort sett. Ja, det är bra. Ja. Och vi visar också då en bild på alla företag som finns. Det är både stort och smått så att säga. Ja, det kan man säga. Allt ifrån enmansföretag upp till stora företag med många anställda. Det största är Note. Ja. Och lite företagshotell, eller vad säger man? Ja, det har vi också. Ja, det är i stora huset. Ja, på Kaserngatan. Och sen campus är ju ett naturskönt område. Det finns ju mycket annat där för de som bor och verkar. Matildahallen. Ja, precis. Tennisbana. Ja. Konferensmöjligheter. Det har vi också. Med flera bra utrymmen. Ja, vi har stora lokaler för till exempel konferenser. Ja. Vi har både ett café, Café Campus och en restaurang, Kulinar. Ja. Huvudfrågan då, det är ju utbildningar. Ja. Ja, lokaler och boende förstås och vatten då som vi kan beröra. Men utbildningar, vad finns det? Ja, alltså det är någonting vi arbetar med hela tiden och få fram fler utbildningar som ska matcha det behovet vi har i Norrtälje. Och till hösten så startar 11 yrkeshögskoleutbildningar hos oss. Ja. Och de läser man heltid eller halvtid? Eller? Det finns både halvtidsutbildningar och heltidsutbildningar. Ja. Och när vi förbereder det här så grupperar vi dem lite grann i olika områden. Vi har några IT-utbildningar, redovisningskonsult som du sa. Och utbildningar inom miljö, akvaponiingenjör som är helt ny till exempel. Ja. En ny utbildning för hela Europa skulle jag vilja säga. Ja. Som startar till hösten. Solenergiprojektör är också inom miljöområdet skulle jag vilja säga. Samhällsbyggnadsutbildningar har vi, flera Sen stycken. Sen kommer det in lite mer på bygg och fastighet kan man säga. Ja. Precis. Det finns flera. Ja. Och något som jag tror kan ge arbetstillfällen, eller arbete ska vi säga, det är vårdutbildningarna. Ja, det är också. Flera, 3 stycken specialistutbildningar har vi för vårdpersonal. Ja. Hur är ansökningarna till de här? Nu i år är det rätt bra söktryck. Så att vi brukar fylla våra utbildningar. Det brukar vi. Och de görs då i samarbete med någon utbildningsinstans någonstans? Ja, precis. Vi har olika utbildningsanordnare som vi samarbetar med. Ja. Och så sitter man hemma? Nej, man sitter i en lokal på campus och har distans- eller satellitutbildning. Satellitutbildning heter det, ja. Ja, vi ska inte prata om skillnaden för en begripning. Man kan säga att det är läraren som är på distans. Ja. Men klassen är på plats. Klassen är på satellit och läraren på distans, eller vad? Ja, precis så är det. Är det så? Ungefär så. Då fattar jag rätt. Ja, exakt. Ja. Hur ser framtidsutsikterna ut för de här som går de här utbildningarna som ni har? Väldigt bra. Tanken är att man ska komma ut i jobb direkt när man har gått en sån här utbildning. Och 9 av 10 brukar ha jobb efter avslutad examen. Ja. En som har varit länge som vi inte nämnde nu, det var optikerutbildningen. Just det, ja. Det vet jag, man får jobb ganska omgående. Kvalificerad säljare inom optikbranschen heter den. Ja. Utbildningen är 1-årig och den är på plats. Den är på plats, ja. Sen finns det ju andra vuxenutbildningar också förstår jag. Ja, det finns både komvux och högskoleutbildningar på området. Så det är mycket utbildning. Ja. Hörde du det här med UCV heter det? Utvecklingscentrum för vatten, Ska vi nämna det lite grann mera? Det tycker jag.
Just nu så har UCV en akvaponi nere i källan. Och utifrån det har det ju nu blivit en akvaponiutbildning. Och akvaponi, vad är det för någonting? Ja, man odlar fisk och grönsaker i ett cirkulerande system. Vatten alltså? Ja, precis. Så du tillsätter ju liksom inga gifter, ingenting, ingen gödning, ingenting. För då dör fiskarna eller växterna. Och på det här sättet så kan du odla året om. Mm. Och fisken är ju inte förgiftad, utan ja, den odlas ju också på land i en tank. Mm. Jaha. Så att det är otroligt spännande. Det är framtidens sätt att odla, tror man. Mm. Jaha, ja. Mm. Och här bjuder ni in barn och ungdom. Ja, precis. Skolklasser, ja, och sånt, mm, och tittar. Ja. Ja, under hösten så har vi haft flera skolbesök som har varit och tittat på det här. Ja, för att man ska lära sig mer om miljö egentligen, ja, då. Mm. Vatten och miljö. Ja. Mm. Ja. Det är intressant. Finns det några fler sådana ställen i Sverige? Det finns uppe i Härnösand, så finns det en stor anläggning, ja, som odlar tomater och regnbåge. Aha. Så de har vi med oss också i den här utbildningen, ja, som har tagits fram. Ja. Mm. Ja, det är intressant. Ja. Nu är det ju så då att hur ska man få reda på mer om de här utbildningarna då? Ja, allting har vi samlat på vår hemsida, ja, campusroslagen.se. Ja. Och där får man även tips på hur man kan söka, hur det går till och plugga på distans till exempel, eller vad en satellitutbildning är och så. Så att, ja, allt är samlat där. Mm. Och där får man, kan man lokaler, ja, bostäder, ja, allting går, ja, via hemsidan. Ja. Lediga lokaler har vi där också. Ja. Och studentlägenheter också. Mm. Ja. Då tycker jag att vi ska uppmana er som är intresserade av lokaler, bostäder, utbildning, vatten. Gå in på campusroslagen.se. Ja. Ja. Mm. Så kan ni läsa mera och vart ni ska vända er i de olika frågorna. Välkomna. Då tackar vi dagens gäster, Staffan och Frida från Campus Roslagen. Intressant samtal som vi har haft. Ett stort tack också till Sound & Vision som arbetar med det här. Och ett stort tack till våra sponsorer som har ställt upp på ett bra sätt. Vi ses snart igen, men till dess. Sköt er, tvätta händerna, håll avstånd. Ha det bra. Vi ses. Hej då.